Ja, Daniel Alves har varit framme ofta. Det är väl inget utav hans bättre inne. Nej. Nej, det är ju en riktigt snedträff. Där ser vi också. Men riktningen var bra och avslutet är inte så mycket att säga om. Säkert bara. Men just att han är där, där blir de straffade också, Kila, med sin trebackslinje. De kan alltså inte ut och sätta press på den här inlägget som har kommit gång på gång.